jag har väldigt många hattar och rockar på mig som ni hörde kanske. I det här sammanhanget så representerar jag Musiker mot rasism, som är då en förening som vi bildades för 2 år sedan av en kille som heter Alexander Goldman i Göteborg. Och syftet var att man skulle försöka få musiker att ta ställning mot rasismen. Och så kom jag in i bilden och ett gäng här i Malmö, och då startade vi en lokal grupp här i Malmö, och nu finns vi även i Stockholm. Och vi har då ordnat galor till för musiker så att de kan just ta sitt ansvar och berätta ett antirasistiskt budskap. Och så har vi skänkt överskottet till asylgrupperna har vi gjort, och även till lite andra saker. Vi hade bland annat en kampanj som heter hashtag mot rasism. Ni kanske känner igen personen på bilden här. Ja. Vi började ju väldigt lokalt. Vi började liksom fråga alla som var våra vänner och spelade olika band och sådär, och så började de komma med bilder. Och så spreds den här kampanjen på Facebook och på Instagram, där vi hade lite olika kampanjer, och det blev ganska framgångsrikt. Vi fick totalt över en 300-400 musiker, och då är det alla högt och lågt, från Thåström till Malena Arman, Thomas Ledin, Malmö Symfoniorkester och sådär, till de väldigt, alltså, nystartade källarband och alla möjliga. Liksom. Så väldigt god spridning både när det gäller ålder och kön och från hela landet. Och det var ju väldigt betydelsefullt för oss att de kunde så tydligt ta ställning mot rasismen. Det jag ska presentera idag här lite grann, det heter Music as Weapon. Det kommer inte vara så hårt och radikalt, så ni kan slappna av. Inga skott kommer att avfyras. Och det är ju mer tänkt som någon typ av inspirationsföreläsning lite grann. På den korta tiden som jag har så hinner jag inte tyvärr gå in i nitty-gritty of the things. Och jag hinner inte spela upp alla låtarna från början till slut. Så ni kommer att få höra lite trudelutter, om det är okej. Okay. Då kör vi. Jo, visst kan det vara knepigt det där med musik. Men får man bara lite tid på sig så blir det ofta rätt till slut. Vad är det för melodier? Jag känner så hemskt väl igen det. Ja, var det illa? Ta den en gång till då. Du kan inte orden inte. Jag minns när det inte smål. Vad är det här? Det går ju nynna den, va? Ja, men jag är inte tillräckligt. Brukar känna igen melodier, det har jag. Men jag är inte särskilt musikalisk, så skulle jag sjunga skulle ni stänga av bandspelaren. Men pröva lite igen då. Vad är det för den? Hjälp mig! En gång till. Står det still. Jag har en lång dag bakom mig. Tydligen. Det är internationalen, det känner du till. Eller det? Den var lite trevlig. I speldosas form så var lite trevlig. Det är en fin melodi förresten. Ja, det är en fin melodi. Annars skulle du inte ha slagit igenom som du har gjort. Tänk detta, vi under skatter dignar ner. Det gick en jättebra melodi. Det är som gjort för en moderat valkampanj. Ja, de som kanske inte vet vem det här är Gösta Bohman, ledare för Moderata samlingspartiet, och som kläderna låter antyda, det här är då från 70-talet. Och resten hörde nu, det är någon geni på SVT som fick ett geniinfall och gick med en speldosa till Gösta Bohman. Vad ska det här... och historien förtäljer inte om han kände igen men ville inte berätta, kännas vid den här melodin, eller om han faktiskt inte alls kände igen det. Men han verkar ganska ärligt förvånad, så jag tror på honom. Vad han säger i slutet, som dränktes lite i skrattsalvan här, det är att ja, man förstår ju att den här melodin, det passar ju jättebra för kamp och rörelse liksom. Och mycket riktigt så har melodier och musik spelat en avgörande roll för olika sociala rörelser genom tiderna. Det här känner ni igen, Marseljäsen.
när den franska revolutionen började. Vi har ju liksom noter och tillgång till dokumenterad musik. Alltså någonstans tillbaka till 1500-1600-talet ungefär så. Men jag är alldeles säker på att även förr i tiden, alltså när romarna krigade mot perser och dylikt, då spelade också musiken en avgörande roll. Men riktigt så långt tillbaka har jag inte gått. Så jag tänkte att vi kan börja någonstans vid franska revolutionen och Marseillaisen. Och den spelade ju faktiskt en ganska stor roll för att ena nationen Frankrike. Och just då fanns det ingen riktigt Frankrike på det sättet, eftersom det var bara 30% som förstod franska. Också viktigt att komma ihåg. Så det här var ju ganska en av de första melodierna som man samlade folk under fanor med. Sen kom ju ungefär 100 år senare, give and take, så kom ju en annan melodi, Internationalen, som ni hörde alldeles nyss. Och då var det ju liksom mer en internationell melodi. Den finns översatt till väldigt många olika språk, och det blev liksom någon typ av liksom kampmelodi för arbetarrörelsen. Lite senare, ungefär samtidigt i USA, så pågick någonting som heter slaveri. Det var inte så jättelänge sedan, det var ungefär 150 år sedan. Och då kom ju naturligtvis en motreaktion. Det fanns hela tiden, men den motreaktionen intensifierades mer och mer i mitten på 1800-talet, kan man säga. Och mot slutet av 1800-talet då hade man en ganska stark abolitionist movement, alltså för där man ville, alltså antislaveri rörelse. Någonting som var ganska viktigt i den här rörelsen var den här boken, Anti-slavery songs. För att det här, alltså, det var ju inte så populärt att vara emot slaveriet om man var slav. Man hotade ju den privata egendomen hos sin ägare. Så att det här fick ju vara ganska underjordisk verksamhet till att börja med. Och, så man träffades och då under parollen att man skulle sjunga psalmsånger, så sjöng man den här typen av sånger. Och det blev liksom en vad ska man säga, sammanblandning av dessa. Och då fick vi det som kallas Negro Spirituals. Där man hämtade inspiration från psalmerna, kombinerade detta med sin egen livssituation och skapade en helt annan genre, om man nu vill säga det. Och den här boken, den samlade en hel del av dessa sånger, och då satt man och sjöng dessa sånger vid dessa möten och protestmöten och så vidare. Ungefär där så började vi upptäcka någonting som idag vi kallar för blues, som kom då från ursprunget från det här Negro Spirituals. Är det någon som kan gissa vem det här är? Led Belly, mycket korrekt. Då ska vi lyssna lite. To get together and let it don't be no storm of weather, and we'll all be in the same boat, brother. Okay, now you're gonna want this Jim Crow blues, huh? That brings news and makes a man wear out his shoes when he gets in a Jim Crow place. Vi hinner tyvärr inte lyssna på hela. Men låten heter Jim Crow Blues, och den är då alltså en kritik av de så kallade Jim Crow-lagarna, alltså segregeringslagar som fanns. Och han menar att jo, Jim Crow är då borta officiellt, men den finns fortfarande överallt. Och han nämner särskilt faktiskt musikbranschen och tv, nämner han. Ja, och så med, ungefär samtidigt som bluesen fanns en annan parallellrörelse som senare växte och blev jazzen. De här var ju väldigt mycket samman i början. Och då är vi ju liksom kanske lite framme någonstans vid 50-60-talet, och den stora civilrättsrörelsen som hände i USA med Martin Luther King och Malcolm X och många andra. Och då var det ju väldigt många artister som också försökte bidra till den här kampen, och det hände ju väldigt många olika saker, till exempel i Mississippi där fanns en tragedi med deras guvernör som gick tämligen brutalt åt en hel del demonstrationer. Lyssnar vi lite på det? Mississippi Goddamn is our last tune we had some request for. It.
Alabama's got me so upset. Tennessee made me lose my rest. And everybody knows about Mississippi gone down. Det var då Nina Simone, som ni säkert känner igen, och en av hennes starkaste låtar som handlar om rasdiskrimineringen. Det finns en annan låt av Nina Simone som heter Strange Fruit, som jag varmt rekommenderar. Fantastisk text och har betytt mycket för mig personligen. Samtidigt som på 60-talet, då fanns det några av er kanske var med på den tiden också. Och på den tiden fanns det ju liksom väldigt, väldigt stor så här blandning. Alltså, antingen var man kommersiell eller så var man protest singer. Alltså, det var ju liksom väldigt uppdelat, kan man säga. ABBA här i Sverige, de var de kommersiella. Så hade vi liksom Nationalteatern och Blåtåget, de var liksom så här progfolket. And these two they shall not meet och så vidare. Det vore helt otänkbart att ABBA skulle liksom sjunga något sånt och att de skulle göra en kommersiell hit. Det var liksom så. Sen blev ju Nationalteatern hit också i och för sig. Men det fanns ju en kille här som hette James Brown, och han var ju väldigt så ultrakommersiell, tyckte folk. Så han hade inte så bra cred, kan man säga, i community, trots att han var en väldigt stor stjärna. Så han gjorde det här då. Ni förstår konceptet. Och det här var ju ganska, ganska intressant för James Brown, för att det blev ju lite grann hans återkomst eller tillbakagång till sina rötter eller sin egen community, som hade varit lite avvokt inställda till honom och tyckte att men du gör bara liksom show music på något sätt. Va? Ja, 60-talet, då började det hända en annan rörelse också. Slutet på 60-talet, kan man säga. Reggae. Och då började de här dubbsamlingarna och uppkuttade melodier av Lee Perry och Black Ark Studios på Jamaica. Bob Marley kommer in, han blir en stjärna, kommer till England, Island Records, and the rest is history, as they say. Och reggae blir då en stor musikrörelse. Men den har, än idag, har den väldigt mycket en... vad ska man säga, protestsång flärd över sig fortfarande. Jag har valt ut en låt av Bob Marley. Until the philosophy which old one race superior and another inferior is finally and permanently discredited and abandoned. Everywhere is war. En väldigt, väldigt viktig sång eller låt som blev faktiskt ganska viktig i USA när man då skulle protestera mot Vietnamkriget. Så det här handlade egentligen om någonting annat, men det jag vill visa med det här är att låtar kan skapas någonstans och kan användas av en helt annan grupp. Det blir då tydligare även kring det här med rocken. För att ungefär där, så i England framförallt, så uppstod ju den här punkrörelsen. Nu vet jag inte om puritaner tycker att Sex Pistols är ett bra exempel på punk eller inte. Därom tvistade de lärde och så, men jag visar dem. Och naturligtvis var ju det här en ganska intressant rörelse, eftersom England är tämligen feudalt land, och de har ju liksom det här kungahuset, är väldigt starkt och så vidare, och de kom ju med extremt kontroversiella inlägg i den debatten. Och sen kom ju Margaret Thatcher, och då blev ju repressionen mot den här typen av undergroundmusik ännu starkare, vilket gör att de fick ännu mer vatten på sina kvarnar och en hel musikrörelse kunde ta form. Ja, slutet på 70 är vi nu. Och slutet på 70-talet, då började uppstå saker även i USA som började kombinera en hel del olika saker och kutta upp musiken. Då hade de inspirationen från det här dubben och reggae som kom från Jamaica. De hade inspirationen lite från punken.
Och så hade de ju naturligtvis soul, blues, jazz och funk. Och det här rika samplingsmaterialet som de kunde ösa ur. Ett av de första banden är ju då naturligtvis Public Enemy. Fast forward till Sverige. Detta är ju Latin Kings som ni säkert känner igen. Och de kan man väl säga är förgrunderna till den svenska hiphopen som vi ser idag. Jag räknar inte riktigt in Stackarbo-gänget i hiphop-Sverige tyvärr. Jag vet att vissa puritaner anser det också. Och varför jag tycker de här är intressanta, för att de började göra hiphop som var politisk enligt amerikansk inspiration. Att de själva har liksom sina rötter i Latinamerika och Centralamerika, det har säkert liksom bidragit till det. Chile är det framförallt, så Latinamerika. Lyssna på en låt på dem. Demokratin är fast förankrad här i landet. Vi respekterar de grundläggande fri- och rättigheterna. Grumliga rasteorier har aldrig vunnit fotfäste. Vi betraktar oss gärna som fördomsfria och toleranta. Men så enkelt är det ändå inte. Fördomen behöver inte förankras i någon vederstygglig teori. Den har ett mycket enklare ursprung. Fördomen har alltid sin rot i vardagslivet. Den gror på arbetsplatsen och i grannkvarteret. Den är ett utlopp för egna misslyckanden och besvikelser. Den är framförallt ett uttryck för okunnighet och rädsla. Väldigt stark tal av Olof Palme och ett absolut fantastiskt genidrag av Latin Kings och tonsättade på det här väldigt... tonsatte med stor fingertoppskänsla. Också en av mina absoluta favoritlåtar. Med tanke på dagens situation så undrar man ju verkligen vad Palme hade sagt. Jag tror han kanske hade gått i exil. Men det är en annan fråga. Ja, nu ska vi säga någonting om det jag sysslar med också. Jag sysslar ju med elektronisk musik. Och de flesta som tänker på elektronisk musik, de tänker så här Avicii och liksom Swedish House Mafia och så här, händerna i luften och glow sticks och det är bara party och sådär. Det är sant, men så var det inte alltid, utan Acid House, när den uppstod som elektronisk musik, den var ju definitivt lika stark som punken. Acid House uppstod i Chicago, och det var två killar som köpte en trummaskin, en Roland TB-303. Och så gick de hem med det och visste de inte vad det var, och så började de göra musik, så kom det konstiga ljud, de spelade in det, gick till sin lokala klubb och en hel musikgenre var född. Sen kom det här över till andra sidan Atlanten, till England, och via en tur till Ibiza tillbaka så uppstod någonting som vi idag känner igen som elektroniska musikklubbar och Acid House. Problemet var att Thatcher och regimen där, de var inte så jätteglada, för det var en ganska stor repression som pågick just då. Så de var inte jätteglada i att den här rörelsen växte sig så stark. För att de blockerade ju hela motorvägar. Det var ju flera 10 000 som var på de här festerna och så vidare. Så man stiftade faktiskt en lag i brittiska parlamentet. Ni vet, där folk sitter i peruker och sånt. Och där de stiftade då en lag som handlade... den hette Public Order Act. Den gick under namnet Repetitive Beat Act. Varför Repetitive Beat? Jo, för att lagen handlade om att... man får inte samlas mer än 20 personer i en lokal och lyssna på repetitiv musik. Man fick lyssna på rock. Men om jag hade en hammare och slog så här. No go. Och sen anställde man 2000 poliser, köpte in 4 helikoptrar, satte upp ett stort sambandscentral. Och det är för att man skulle bevaka alla festfixarna. Så det höll man på med ett tag och brände lite budget på det. Liksom. Det gick inte så bra. Acid House is well alive and kicking. Nåväl, och då kan man ju avsluta här. Att, nu ser vi ju lite folk här liksom, på bilden. Och då kan man ju tänka sig, är det här partyfolk? Eller är det här framtida politiker? Ja... jag skulle väl säga att det finns en potential. För att musiken,
den precis som alla andra konstgenrer och så, den rimmer ju precis allt som vi fyller den med. Den är drabbad, precis som resten av samhället är drabbad av normer, av strukturer och så vidare. Däremot den kan användas på ett fenomenalt, fantastiskt sätt att spränga dessa normer, att spränga dessa ramar. Jag menar till exempel om vi pratar om kön och så, David Bowie är ju liksom ett fantastiskt exempel på någon som faktiskt försökte leka med de här kön och könsspecifika och stereotypiska bilderna. På ett väldigt bra sätt, och han har satt ett fantastiskt avtryck i musikhistorien. Det finns väldigt många fler exempel. Mia, en annan exempel, ett annat exempel och så vidare. Så ja, kan man använda musik som vapen? Jag skulle säga ja. Tack så mycket.